Då tittar vi på förvaltningsdomstolarna och vi gör det ganska kortfattat. Inga djupgående analyser här. Tillämplig lagstiftning först och främst då, för samtliga av förvaltningsdomstolarna är lag om allmänna förvaltningsdomstolar. Har ni presentationsmaterialet framför er här så kan ni bara klicka på länken, annars så kan ni ju använda en lagbok givetvis, men det går precis lika bra att titta på lagen via internet. En sökmotor, lag om allmänna förvaltningsdomstolar har vi där. Jag väljer notisum att öppna via igen. Man kan välja lite olika. Och bara konstaterar att den finns här och att ni ska veta hur man hittar till den. Ni behöver inte fördjupa jättemycket i den, precis som rättegångsbalk som alltså reglerar då de allmänna domstolarna, så är den inte den lättaste lagtexten att läsa kanske. Återigen, inte för att den är så komplicerat skriven rent språkmässigt, utan för att den är uppbyggd på ett sätt som gör att man inte bara kan läsa ett avsnitt och förstå helheten, utan vill man ha svar på allting som har att göra med Högsta förvaltningsdomstolen exempelvis, så måste man läsa många avsnitt, vilket kan kännas lite ologiskt ibland om man inte är van vid det. Jag är inte van vid att läsa varken rättegångsbalken eller lag om allmänna förvaltningsdomstolar, vilket gör att det tar rätt lång tid för mig att slå i den här lagen också. Så jag har full förståelse för om ni inte vill fördjupa er allt för mycket i det. Men ni ska veta hur ni hittar den, och vill ni använda den så gör det jättegärna. Annars så tittar ni i kursmaterialet också. Vi går vidare då. Till förvaltningsdomstolarna kan man vända sig för att få statliga och kommunala myndigheters beslut prövade. När jag presenterade offentligrätten som juridiskt område eller som rättsligt område, så sa jag att det finns ett lite ojämnt styrkeförhållande mellan parterna inom offentligrätten, och där då staten och dess olika organ är ena parten och sen så vi medborgare är den andra parten, och staten och dess organ är ju stort och mäktigt och lite skrämmande på det sättet kanske för oss som små enskilda individer. Det är ju ett av skälen då till att vi behöver domstolar som ser till så att det offentliga inte gör någonting fel gentemot oss som enskilda medborgare. Och det kan ju vara så här att en offentlig myndighet fattar beslut om någonting, typ att tvångsomhänderta ens barn eller sådär, och då är man ganska maktlös i den situationen, och då är det som tur var då att det finns domstolar man kan vända sig till med att få ärendet prövat. Förvaltningsrätt är första instans, och det finns 12 förvaltningsrätter i Sverige. När vi pratade om tingsrätten som är första instans i allmänna domstolar, så sa jag att tingsrätterna har en domsaga, alltså med andra ord en domkrets. När vi pratar om de här förvaltningsdomstolarna så säger vi domkrets istället. Ett juridiskt område som den här förvaltningsrätten basar över, kan man säga. Och återigen, om ni tittar på presentationsmaterialet, om ni har det framme, kan ni klicka på länken direkt, annars så går ni till den här adressen domstol.se, så kan man hitta sig fram till denna. Ni behöver inte skriva in hela, utan gå till domstol.se så hittar ni det här. Och jag tänker inte visa jättemycket med detta, men vi kan titta på de olika förvaltningsrätternas domkretsar jättekort bara här. Vi ser Luleås domkrets i den här färgen. Det är uppbyggt på så sätt med olika färger på kartan för att det ska vara pedagogiskt och bra för oss att se. Och vi fortsätter ner och ser att vi har Umeå, Härnösand, Falun och Uppsala här än så länge. Oj shit, nu hoppade jag jättelångt. Falun, Uppsala var vi, ja precis. Karlstad, Stockholm. Vilket litet geografiskt område, men där bor ju väldigt många människor.
Linköping, Jönköping, Göteborg, hela västsidan här. Växjö och Malmö längst ner i söder. Så det var den kartan med domkretsar. Man kan gå in och titta närmare på de här om man scrollar ner sen och få mer detaljer. Men det gör vi inte nu. Nu går vi vidare. I de flesta mål inom förvaltningsrätten så är det en juristdomare och tre nämndemän som dömer. Det är alltså juristdomaren då som är den juridiskt utbildade och nämndemännen ska representera de icke-juridiskt utbildade. Kammarrätten är andra instans. För att ett ärende ska tas upp i kammarrätten så krävs prövningstillstånd. Och ni känner igen det här ifrån de allmänna domstolarna, ifrån hovrättens krav på prövningstillstånd. Alltså man tar upp ärendet igen om det finns skäl att tro att man behöver ändra en tidigare dom. Alltså tingsrättens dom i allmänna domstolar i det här fallet och förvaltningsrättens dom. Man tar också upp det om målet kan ha betydelse för rättspraxis, alltså om det finns skäl att tro att det här kan utveckla rättspraxis, nya prejudikat på sikt. Eller om det finns synnerliga skäl för att det ska tas upp. I vissa fall då så tas det alltid upp, får man alltid prövningstillstånd i kammarrätten. Eller man behöver inget prövningstillstånd, rättare sagt. Och det är i skattemål och mål om vård av unga och missbrukare, psykiskt sjuka. I de här målen så behöver man alltså inte söka prövningstillstånd. Det finns fyra kammarrätter i Sverige: Göteborg, Jönköping, Stockholm och Sundsvall. Vanligen så dömer tre domare i ett mål. I vissa mål så är det då två nämndemän med också. Tre juristdomare talar vi om då. Högsta förvaltningsdomstolen är sista instans och prövningstillstånd beviljas på samma sätt som för Högsta domstolen inom de allmänna domstolarna, enbart då för mål där som kan ha betydelse för utveckling av rättspraxis. Det ligger i Stockholm normalt fyra juristdomare. Här har man inga nämndemän inom förvaltningsdomstolen heller. Det var kort om domstolarna. Allmänna domstolar och förvaltningsdomstolar. Ni får gärna fördjupa er mer i detta.